presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Martin, välkommen. Ställer du till det för oss igen, berätta om din kväll. Ja, såklart otroligt glad att vi kan vinna en otroligt svår bortamatch. Och att vi prestationsmässigt studsar upp från Brynäs-matchen som blev jättestora siffror i, men som vi var ganska missnöjda med vårt allmänna spel. Idag tycker jag att vi, framförallt i början, spelar med högre energi och vi flyttar pucken bättre och ger oss själva en bra resa in i den här matchen. Så första perioden är jag väldigt nöjd med. Andra perioden tycker jag vi får försvara lite mer. Jag tycker vi har koll på läget generellt sett. Och håller ihop det bra, men hade önskat lite mer spel med pucken. Men där är Färjestad bättre än oss på att skapa långa anfall. Tycker dock som sagt att vi försvarar oss bra. Det är ganska lugnt rent chansmässigt. I tredje kommer en push emot oss. Men jag tycker vi är samma där. Vi håller ihop det. Vi är starka runt målet och lågt generellt. Så hanterar vi de kamperna bra. Och sen efter sådär 10 minuter tycker jag vi börjar spela lite offensivt också, vilket var bra, för det behövde vi där, annars hade det blivit problem tror jag. Och då får vi 2-0 då, vilket blir nyckelmål på något sätt i den här matchen tycker jag. Och sen ett i tom, det är ju som det är, men otroligt stolt över energin och försvarsspelet. Också att vi jackade upp det från senaste matchen. Några frågor till Martin? Då lämnar vi till Thomas. Vad säger vi? Jag är besviken på resultatet. Jämn match på förhand. De gjorde mål på 2 halvchanser. Så vi lyckades inte ha någon kvalitet i anfallsspelet. Tyckte vi hade många lösa puckar i både alla 3 perioder egentligen, som vi kunde ta tillvara på och fått lite mer flygande anfall. Saknade lite kvalitet där och lite kvalitet generellt i offensiva spelet. Så som sagt, defensivt helt okej. Okay. Vi för väl spelet kanske mer. Oskarshamn har några giftiga lägen som vi ger bort. Tycker jag vi trillar och vi slår pucken rätt i gapet på dem. Och sen som sagt, Somela skickar in 2 halvchanser i mål. Så att vi lyckades inte med det. Så att jämnt och tajt på förhand. Ganska jämn och tajt match. Som sagt, vi för spelet men saknar lite kvalitet kanske. Och Oskarshamn är giftiga, försvarar sig bra. Vi dålig trafik framför också tycker jag generellt. Så att kunde gått åt vilket håll som helst. Så att få gratulera Oskarshamn och ta nya tag. Ser du en självförtroendefråga i det här? Nej, det tror jag inte. Eller det tycker jag inte. Jag tycker vi... Ja, man kan ju alltid dra det till självförtroende om man vill. Men jag saknar lite kvalitet på passningar, på mottagningar, på beslut åt vilket håll vi ska passa pucken och, eller åka. Så att jag tycker blir lite trubbiga. Så att ja, jämnt och tajt på förhand, kunde gå åt vilket håll som helst. Det är ju där vi är. Frågor då? Glömt som vanligt. Säger vi tack.